Hej, jag heter Mustafa Panshiri. För ett halvår sedan kom jag ut med den här boken. 7 råd till Mustafa. Så blir du lagom svensk i världens mest extrema land. Till min stora glädje blev den här boken väldigt uppskattad. Det är en bok fylld med råd om hur man anpassar sig till det svenska och Sverige. Boken är som ni ser skriven på svenska och finns även som ljudbok. Men jag vill nå ut till fler och där behöver jag din hjälp. Jag vill översätta boken till somaliska och arabiska. 2 språk som talas av väldigt många i Sverige idag. Jag vill också släppa boken som ljudbok på just somaliska och arabiska. Böckerna och ljudböckerna kommer att finnas tillgängliga gratis på diverse plattformar så att så många som möjligt kan ta del av dem. Hjälp mig att hjälpa fler att integreras. Donera ett bidrag här på Kickstarter eller swisha till 0735 39 76 91. Tack!